Jag har just fått vara med om en otrolig anskjuts. Jag har inte varit med om något liknande faktiskt. Med det här fordonet eller farkosten som står, som ni ser, och är röd och grön. Glenn, vad är det här? Är det fordon eller farkost? Ja, även mellanting, en hydrokopter. Det ska gå både på fast is och öppet vatten och över farleder. Det är svåra förhållanden. Hur kom du på att en sån disco måste göras? Det är nog genom arbete. Att på vintrarna så är jag väl kanske var det 16 år som jag har kört hydrokopter och konstaterat att det är stora brister på dem. Och på det viset så har idén växt. Jag egentligen, redan när jag var på 80-talet, början av 80-talet i Sjöbyvakare i Kalajoki, så hade jag den här idén att det skulle vara en midjestyrd hydrokopter. Men jag har inte haft pengar och inte tid till utveckling för det här senaste 3,5 år som jag håller på med den här prototypen. Och så. Hej egentligen. Idén har funnits länge, men inte någon möjlighet till förverkliga den. Vad är det som är nytt med det här? Ni har ju en hydrokopter från förr som används förstås, men vad är det som är nytt med det här? No, det här är egentligen en helt nytänkande i förhållande till det som vi har. Det är två skrov, två skilda skrov och midjestyrt. Och sen så går den fram på skidorna. Det är skidorna som har, eller pontonerna som har kontakt med isen hela tiden. Så det är de som är byggt starka och lite tyngre, och sen skroven är lättare byggt. Och genom att den är midjestyrd så går den att svänga i öppet vatten och i farleden och var som helst utan att använda någon mycket gas. Så du kan köra mycket försiktigare och söka dig fram på de bästa ställena. En traditionell hydrokopter när du far ut i öppet vatten eller ibland i farleden så har du bara vindroder som du kan svänga med, och då behöver du mycket gas för att alls få den att svänga. Sen så blir farten högre varje gång du stiger på gasen, så då blir det svårare och svårare till sväng, så man måste stanna emellan då. Det här är ett helt annat sätt till tänk. Du sa en lättare konstruktion det här, och hur mycket lättare, eller vad betyder lätt? Ja, no, det här är egentligen andra prototypen som vi har här nu. Första prototypen var byggd i glasfiberlaminat helt och hållet, och den vägde lite över 1200 kilo. Och den här andra är nu byggd i epoxylaminat, vakuumdragna epoxylaminat, och den är cirka 300 kilo lättare. Den är 900 kilo den här. Och då har jag en Range Rover motor, en V8 som är 187 hästar som står för kraften här. Och i den där första så hade jag en Range Rover också med en 130 hästar, så, och den var inte tillräckligt stark i förhållande till tyngden på farkosten, men nu så tycker jag att vi har kommit över att den går bra den här. Kraften räcker till. Tyckte du fick upp ganska ordentlig fart? Hur högt kan man komma? Nej, det beror på före helt och hållet. Är det riktigt bra före så vågar jag inte köra så hårt den far, eller för säkert över 100, men sämsta före så där kring 40-50 km i timmen. Mm. Du har nyligen varit på den här storbåtmässan i Helsingfors, så hur tog du emot det här hydrokoptern där? Nå, klart, det här är ju byggd för yrkesbruk, och det var många som var intresserade och på det viset, men att direkta köpare var nog långt mellan där. Att det var nog egentligen första dagen när vi hade bjudit in från olika statliga verk, så då var det många som var där och var intresserade. Och jag kom överens med flera olika verk om demonstrationer efter mässan. Och här har jag nog varit både till Helsingfors och Vasa och demonstrerade den efter mässan. Och intresset är nog stort, men att det har inte på många år funnits några hydrokopter till köp som de har varit nöjd med. Så det finns inte några budgeter eller någonting anslagna några pengar. Så det tar sin tid förrän man kommer till några affärer. Men du tror nog att det är en framtidsgrej det här? Ja, den erfarenhet jag har av den nu så den är nog överlägsen att ta sig fram, så nu tror jag att den ska gå till sälj. Vad är det med finansieringen till det här farkosten?
Ja, jag har största delen förstås finansierat själv, men sen har jag fått bidrag från Vasa lantbruksnäringsdistrikt. 150 000 till göra formar och pluggar till den där första hydrokoptern. Den har ju samma formar som jag använt till den här. Och sen när jag det var egentligen till första, och sen när jag hade den färdig och konstaterat att den var för tung, så jag måste börja söka någon ny finansiering för att få den här andra byggd och utveckla och få den lättare. Så då hade jag kontakt med Keksint och Sätjö, eller Uppfinnelsestiftelsen. Så de har nog varit med och finansiera patenterna till den här, för jag har ju patent på den i Finland, och sen har jag sökt om patent i USA, Kanada, Sverige, Ryssland och Estland. Den här hydrokoptern har du inte byggt riktigt ensam, utan du har haft medhjälpare. Ja, Liso Marini i Bosun som har laminerat de här skroven, och sen är det Öja Mekaniska som har gjort aluminiumkonstruktionen i den. Egentligen har jag nog själv varit medhjälpare och tänkt hur jag skulle vilja ha i och kött om, så jag rullar det här egentligen. Och sen så har jag under det här, när vi har hållit på med den här andra saken, Keteki Kokkola, ett utvecklingsbolag, varit med och tagit fram de här nya materialen och förklara för oss hur vi ska bygga och vi ska göra för att få det lättare. Det här namnet Arctic Ant, vad betyder det egentligen och varifrån fick du det här namnet? Ja, en arktisk myra, och namnet eller idén till det här logon så har jag haft rätt så länge också. Att jag tycker att det är ungefär som en myra som vrider och tar sig fram. Den tar sig lika bra fram, men att för att få till en myra på vintern så måste väl lägga något arktiskt över det. Så nu är det en arktisk myra. Och den här myran tar sig fram överallt nästan? Nå, under vinterförhållanden, att inte på grus och sand och sånt, men på is och vatten och issörja. Det är inte något annat far, så där far den. Men den flyger inte? Nej, det är inte meningen heller. Och du har lovat frun, sa du dig tidigare före vi började prata, att du inte ska börja konstruera något flygande farkost. Nej, jag lovat till Halme på Backa. Ja, för du har ju hållit på trots allt i 3,5 år med det här, visst var det så? Ja, ungefär 3,5 år sedan vi började tillverka första prototypen.